han är ju Sydamerika då från en viss grupp, va? Det kanske var orkidéerna, jag vet inte. Orkidéerna kom från, ja, Holland, de stora specierna. Sen kommer de från Thailand mycket. Ja, det flygs en gång i veckan till Tyskland. Det är väldigt jämnt. Ja, det finns inga gränser längre till någonting. Nej, det gör det inte. Så. Fast du kan ändå inte vattna dem så mycket på sommaren. Nej, inte så mycket, nej. Men vi får varannan dag. Ja. Men Mats-Olof Anita, hon svälter om helt och håller sig till döden. Ja, jag har tittat in till Kerstin Anderssons blomsteraffär. Vet du vad det var här en gång i tiden? I den här lokalen? Ja. Ja, det här är ju inte så gammalt det här huset. Det är ju 3-5 år gammalt. Ja, just det. Innan, men jag... precis där jag står, det var nog ungefär Björn Hellgrens frisersalong. Ja, och Märtas... Vägen går ju där, så nej, den var nog lite längre fram där. Märtas hembageri. Ja, och Bexells skoaffär. Ja, gränsar till det, ja. Mm. Det har ändrat sig, det har blivit stål och glas och betong, gamla Storgatan. Men du har etablerat dig som blomsterhandlare, du och din man, här i längs Storgatan. Hur finner du det? Hur vi finner det? Ja, hur det lyckas och hur det... Har du lyckats locka hit kunderna? Jo, läget ångrar vi nog inte att vi bytte. Det ju, vad är det, fjärde lokalen vi har. Där vi har ju haft affär i 25 år nästa år. Ja, det kanske inte är många som vet att den har förekommit så länge. Det var i Levins hörna förut, ja. Ja, och så började vi ju på Majorsplan. Jaha, där ser man. 25 år, det är tiden rinner iväg. Rinner iväg gör också... husbyggnaderna, håller på att säga. Rättare sagt, Storgatan ändrar karaktär. Här har den väl blivit intakt för åtskilliga år framöver, men det finns ytterligare förändringar som kommer att inträffa. Det här att vi eventuellt ska få en förbifart, vad tycker du om det? Ja, det är ju lite betänksam när man har affär på Storgatan. För att hur det är så visar jag rätt så mycket till folk som åker igenom. Kommer i Stockholm och ska ner åt Småland någonstans så vågar inte åka mycket längre. Utan om det börjar närma sig affärstider så får vi sälja blommor till dem. Även på lördagar och så. Och även från andra hållet. Så att... Tranås är snart bara den enda stad man åker igenom. Alla andra städer åker man utanför. Ja, fast ur miljö... hänsyn så är det ju bättre att trafiken går utanför. För då slipper vi ju avgaserna här inne i stan, men ur affärssynpunkt kanske det inte är så bra. Det finns en hembygdsförening här i Tranås. Vet du huvudtaget något om detta? Jo, det vet jag. Var den finns och var den har sitt säte? Ja, uppe i hembygdsparken. Vet du vad deras största problem är just nu? Nej, inte just nu kanske. Är det om marknadsföra? Ja, de vill ha i ordning sitt vagnsmuseum. Ja. För alla Hermelins Gippers vagnar. Ja. Har du hört var det ska vara någonstans? Hubbarp. Mm, du är informerad om detta i alla fall. Vi hoppas att planerna ska gå lås. Tack ska du ha för ditt fina blomsterarrangemang. Ja, det är lite enkelt. Sitter på PK-banken nu i nya nyrenoverade lokaler. Och vad heter du? Jag heter Per-Inge Pettersson. Är du vad vi kallar förr i tiden bankdirektör, eller? Ja, ja, det stämmer. Chef för det här etablissemanget. Du sitter i en gammal fin byggnad. Vet du överhuvudtaget vad som har varit här en gång till? Ja, jag har tittat i arkiven här och funnit att... den byggdes i början på 1900-talet, 1902 eller något liknande. Jag vet att det har funnits banker, konditori, det har funnits lokala skattemyndigheten har funnits här och ja. Ja, mest kände är nog kanske Hultenheims konditori som var ett så kallat lite finare konditori där man beställde krokaner och glass på 30-talet och 20-talet till och med. Och in på 40-talet så var det lite märkvärdigt det här Hultenheims. Nu har ni slagit ut väggarna och etablerat er här
i en ny modern banklokal. Är det så här att ni tävlar lite smått om våra finaste lokaler, eller är de gjorda för ändamålet? De är gjorda för ändamålet. Alternativet var att bygga nytt på tomten intill här, men vi tyckte att gamla fina byggnader ska man vara rädd om, och därför bestämde vi oss för att vara kvar här. Tomten intill här söder om oss, är den ägaren av PK-banken? Det är vår tomt, ja. Inköpt just för att nybyggnation var ett alternativ, men vi tyckte det var trevligare att vara kvar i den gamla fina byggnaden. Så att det kommer att bli parkeringsplats där så småningom? Det hoppas jag inte. Jag hoppas att den ska hitta något. Ja, det lät ju, förhoppningsfullt, ja. Vet du om att det finns en hembygdsförening i Tranås? Det känner jag väl till, min hustru medlem, så att det kan jag inte undgå. Då var det fel person jag frågade i det fallet. Du vet var de har sitt säte också? Ja, då, det vet jag. Jag har till och med varit där uppe på en del träffar. Och inbjuden av hustrun. Ja. Problemet för dem är någonting som heter Vagnsmuseet. Har du hört talas om det? Har jag gjort, ja. Läst i tidningen, hört Mats Olof berätta och så vidare. Och det tror du ska bli någonstans? Är det slutligen löst, det problemet? Jag har för mig att jag för någon månad sedan läste att det var slutgiltigt löst, men jag kommer inte ihåg på vilket sätt. Nej. Jag tror att Hubbarp, gården söder om oss, mitt emot Vigens, lite söder om Vigens där uppe, ska bli slutliga målet. Får vi se om vi kan locka hit något folk. Jag får tacka att jag fick störa dig i din dagliga gärning här en liten stund. Tack ska du ha. Tack själv. Ögonblicket åt framtiden. Vad säger det dig, Hans Nudell, när du sitter på redaktionen på Tranåsposten? Ja, ögonblicket åt framtiden kan ju säga en hel del. För mig idag så säger det ungefär så här. Du har idag kommit tillbaka efter en 2 månader lång sjukdomsperiod. Och det ögonblick som är just nu är naturligtvis för mig mycket betydelsefullt, eftersom det här ögonblicket är avstampet för min närmaste framtid. Om jag är så förnulig så jag bara håller det här ögonblicket för mig själv, så är jag naturligtvis mycket intresserad av hur det här ögonblicket ska gestalta sig. Och är det bra så får jag väl hoppas att det blir likadant i fortsättningen. I vidare bemärkelse så kan ju ett ögonblick betyda mycket för hela mänskligheten, men det skulle leda allt för långt för att sitta och berätta det här. På kontoret på Tranåsposten en solig septemberdag i 1986, så sitter Bengt Kampstad med ett manuskript i handen. Det påstår du att det är tillägnat eller har anknytning till Hans Lindell. Kan du bevisa det genom att läsa det? Ja, det hänger ju samman med att vi har haft skriverier i Tranåsposten om var kroppkakorna kommer ifrån, antingen från Öland eller Småland. Jag hade ju vågat att skriva en småländsk rätt och fick på fingrarna då för det utav ölänningar här. Och nu har jag liksom forskat lite närmare i det där, och igår kom de här väsraderna till. En anrik rätt. Från min barndomsår jag minns en avgjort kulinarisk maträtt, av vilken man sig äta kunde magstinn och proppfylld mätt. Om tycke och våra olika smaker kan man givetvis diskutera. Aldrig mera, säger en del. Andra vädjar, servera mera. Enligt ordbok från Svenska Akademin är det här ett hopkokt bakverk av potatis, fläsk, kött eller fisk, ätes av allmoge, borgare och klärk. Om den rätta ursprungsprovinsen är meningarna ej alltid odelade. Sägs den komma från mörka Småland blir ölänningarna förfördelade. I bokverket Svensk allmogekost finns det olika originalrecept från Ö, Gott, Små och Västmanland. Flera har om uppfinningen skräpt. E.J. Stagnelius, den premiärnämner på vers där han i Kvastastan bor. Vid det här laget, ni ju alla vet, den anrika rätten är kroppkakor.
Har det direkt anknytning till Hans Lindell? Nej. Jo, han håller på att arbeta med och det ska bli ett kroppkakekalas här som Tranåsposten ska svara för. Och då det finns en hel del folk här i Tranås anmälda som är intresserade av att vara med. När kommer det äga rum och i vilket sammanhang vet du det? Nej, det jag tänkte fråga Hans. En redaktionär hemlighet, ja. Ja, just det. Men det kommer. Det kommer. Här ska du ha. Du har fått egen kupe här på Tranåsposten helt nyligen. Har flyttat ifrån Tranås tidning. Har du flyttat hem igen eller har du flyttat bort? Nej, jag har flyttat hem igen. Jag arbetade ju här till 1976 när jag då flyttade iväg. Vad är det? Som heter det? Det är polisen. Ja, men det vill jag inte ha i. Men nu är du med i alla fall. Nej, men ta med det. Till Tranåsposten. Ja, jag blev ju värvad tillbaka hit då efter 3 år på Tranås tidning. Tidigare blev jag ju värvad tillbaka, om man vill använda det uttrycket, till Tranås då ifrån Malmö där jag var verksam på Skånska Dagbladet. Jaha, och har etablerat det här nu som journalist, ja, på Tranås. Jag har ansvar för kommun- och näringslivsfrågorna. Jaha. Du har hand om Ingegärd Ekbergs bravader och andra politikers mer eller mindre stora grodor. Jag har inte sagt att Ingegärd är största grodorna, men du tar vara på det. Ja, min uppgift är inte bara att granska vad hon gör, utan alla politiker. Hela den kommunala förvaltningsapparaten ska kritiskt granskas och objektivt redovisas i tidningen eller meningen. Ja, det kan bli en grannlaga uppgift. Det är en grannlaga uppgift som man måste använda med största respekt. Det är ju så att för att man har möjlighet att skriva en tidning så ska man ju inte använda den för att smutskasta, utan man ska ju försöka att för läsekretsen ge en sån objektiv redovisning som möjligt. Det upplevs ju av många då liksom att man tror att man lägger partitaktiska skäl i det, men det finns ingen anledning att göra det eftersom att vi journalister har andra spalter att använda för det enda målet. Syftet är att när man skriver i tidningen så ska man skriva vad vederbörande har sagt, inte vad jag tycker och tänker. Det är helt ointressant för en läsekrets i det läget. Vi fångar ögonblicket åt framtiden en septemberdag 1986. Vad är ögonblicket åt framtiden för dig idag? Idag har det under förmiddagen här bland annat varit det drastiska konstaterandet att Tranås folkmängd fortsätter att minska. Det är ju ingen glädjande upplysning för en allmänhet att få läsa om imorgon. Och vi kommer sedan under dagen att ta in då kommunstyrelsens arbetsutskott och sammanträde under förmiddagen. Och det brukar vi varje måndag då ha en presskonferens med kommunalrådet där de då redovisar. Och möjligen kan det hittas en och annan godbit även där. Vidare så har vi ju det här med att Strömsholmens mekaniska inte fick sina miljoner. Det ska vi följa upp. Och vi ska titta lite grann på, ja, från min sida sätt att se då är det ju bland annat det här med befolkningsstatistiken, tycker jag är den mest drastiska. Det finns en hembygdsförening i Tranås. Har du någon aning om hur den arbetar och gör den någon nytta överhuvudtaget? Jo, den gör en stor nytta. Det är bara synd att den inte marknadsför sig mer än vad den gör. Den för en, tycker jag, mycket tynande tillvaro. Men ger man sig tid att gå upp i Ekmarkspark så hittar man ju verkligen godbitar där som jag tycker att Tranåsborna mera skulle få ta del av. Men det vill jag gärna lasta då på styrelsen där att de inte tillräckligt mycket marknadsför sitt innehav. För både husen och de inventarier som finns är värda att bli uppmärksammade. Och jag tycker exempelvis, vad heter han? Appelqvist. Mm. Han har gjort ett fantastiskt jobb, ja, där med att katalogisera allt det där. Och det gör ju att, och det gör ju att det är ännu intressantare att gå där, för man får liksom svar på de frågor man vill ha. Hur ser du på Vagnsmuseet i Hubbard? Nu tror du att det ligger för avsides, eller skulle de och Tranås kommun ha haft ett närmare, tror du? Nej, det får ett alldeles utmärkt läge. Det finns mycket annat som man skulle kunna vilja ha på det fina markområde som Hubbard utgör. Men jag tycker att det är alldeles fantastiskt bra att nu få Vagnsmuseet dit. Det är ju dessutom bara ett gångavstånd mellan Hängbygdsparken och Vagnsmuseet.
Solen glittrar mellan höstlöven och vinden spelar i vimplarna mellan de många lindarna och husen längs Storgatan denna septemberdag 1986. Och det är naturligtvis en rest av Köpmannafestivalen som vi hade i lördags här. Och då hade vi lika underbart vackert väder. Lite kyligt imorgon, men en enorm publiktillströmning till vår lilla stad. Och sannerligen, vi behöver varenda turist och varenda krona för att hålla marknadslivet i Tranås igång. Och det är bara att hoppas och tro att vi får behålla vår Storgata i det här skicket. Vi kanske måste säga att vi behöver vår genomgångstrafik för att få någon som inte har tänkt att stanna till och handla och gå på café och vad han nu kan ha för sig. Köpa päls eller någonting. Och då får vi dras med de här stora långtradarna och genomgångstrafiken på köpet visserligen. Men jag tror inte vi har råd att leda trafiken utanför stan. Ja, i dörröppningen till matsalen står Massa. Vi Tranåsbor använder inte ett annat namn än Massa, men vad heter du egentligen? Leif Andersson. Leif Andersson, och kommer ifrån Östergötland? Ja, Vadstena. Och har du varit Tranåsbor hur länge? Sen 31 år tillbaka. 31 år. Då har du hunnit lära dig Tranåsbornas vanor och ovanor. Ja då, det är tredje generationen som är in nu som gäst. Då... Det har sagts att det åker folk hit till Tranås för att träffa Massa. Är det riktigt eller är det en myt? Ja, det är nog mer en myt. Haft några trevliga resenärer som har stannat till här som inte är Tranåsbor? Har du något namn på läppen i hastigheten? Ja, jag har träffat många trevliga människor under årets lopp. Du behöver inte vara kändisar, det kan vara vanligt. Speciellt pälshandlarna på den tiden, de var ju festliga. De var ju färgstarka killar. Tycker du att pälshandeln har flagnat av lite trots pälsriket? Det är inte avflagnat sagt. Nu har det vi tror ju att pälsriket och Scantic Hotel och ena med andra ska reda upp det där och få Tranås på fötter igen. Men ja, vad tror du om det? Pälsbranschen är nog svårt i och med att det görs så mycket pålag i Sverige på pälsarna som inte existerar i utlandet. Utan importen har blivit betydande. Men möbler och kontorsmöbler och sånt där, det knallar igår. Vi har NKR går ju väldigt bra. De har ju så stora kunder. Tranåslist, gästar de mer ibland? Ja, då. Det gör de. Vad ser du som, vad skulle Tranås ha? Om du finner önskan någonting som är orealiserbart, vad ville du att Tranås skulle ha? Riktigt samma restaurang du hette. Det är din önskan? Ja. Nu kommer hette kris igen, nu flyttar Bengtsson. Ja, just det. Så nu blir det problem. Vi får snart ta i hette och ta tag i det. Just det. Det behöver. För att det har varit eftersläppat. Nu väntar herrar och damer på att du ska vara flink med tallrikarna och servetten. Och vi önskar dig lycka till för en nytt. Ja, Ingegerd Ekberg, du har nyss hållit ett föredrag på Rotary bland idel herrar. Hur känner man sig som en sån kvinna bland... herrarna är det? Ja, det är alldeles utmärkt. Det är inte speciellt farligt. Du berättade om Tranås kommun och en sak visste jag inte alls. Att det var den minsta kommunen i Jönköpings län till ytan. Vi tror ju naturligtvis att den ska vara störst helst. Men det är vi faktiskt, till ytan minst. Ja. Men inte till invånarantalet. Nej. För där är ju både Arneby och Gnosjö efter oss. Ja. Om vi vänder på oss en aning så ser vi över ån det här gigantiska Gyllenforsprojektet äntligen förverkligat. Ser du fram emot det? Ja, det tycker jag blir väldigt bra. Dels blir det ju, har det varit en skräpig tomt och det har tagit lång tid. Det har ju en 10 år åtminstone som vi har hållit på och försökt att få det bebyggt. Nu växer det upp ett betonghus med valv och rundbågar och kanske ser spännande ut på sitt sätt när det blir färdigt. Det ska inte bli färdigt i år, 1960. Jo, det blir nog inte helt färdigt, men det ska
blir någon slags taklagsfest här nu fram igenom i oktober. Så att det blir snart till 87, julen är det ju alla gånger färdigt. Om vi nu tänker så här, var skulle du helst, utöver en massa arbetstillfällen, vad skulle du helst önska till Tranås kommun om du finge bara helt enkelt önska? Ja, då önskar jag, du sa arbetstillfällen sa du själv. Ja, det, men jag vill att vår ungdom ska kunna få vara kvar i vår stad. Det är det jag absolut önskar hetast. Att det ska finnas arbetstillfällen till vår ungdom. Och även vår välutbildade ungdom så att de kan komma åter. De behöver naturligtvis vara ute och se sig om, men att de sen ska kunna komma åter och att det ska vara så attraktiva företag så att de lockar tillbaka vår ungdom. Du sa någonting skrämmande som nästan gör oss beklämda, vi som kommit upp i pensionärsåldern så småningom. De här institutionerna kommer att försvinna. Är det verkligen möjligt? Ska vi behöva införa ättestupan? Nej, inte ättestupan. Hemvård är ordet. Ja, det kanske var drastiskt, men det var en aning skrämmande för att man såg denna fina vård på ålderdomshemmen och långtidsvården som var ett tag. Men nu är det inte inne. Är det en trend, tror du, som går tillbaka igen? Eller är det bara pengar som styr det hela? Det är ingen trend. Det är socialtjänstlagen som skrevs på 60-talet och som nu börjar verkställas. Ja, så men är det inte pengar? Hela landet. Är det inte mycket? Ja, det förstår jag. Ja. Men är det inte bara pengar egentligen? Skulle vi inte vilja ha våra åldringar på ålderdomshem där de trivs och kan möta likasinnade och i samma åldrar? Är det inte så att det är bara att hade vi råd så skulle vi ha det? Nej, det är inte så tänkt, utan det är tänkt så att alla ska kunna få vara i sin egen hemmiljö så mycket och så länge som möjligt. Och det är först, ja, det ska nog vara ytterst grava sjukdomsfall som man kan få plats på ett sjukhem, och det kommer att finnas i framtiden. Om inte riksdagen tar upp socialtjänstlagen för nya beslut. Den har jag föreslått att de ska anmäla till Europadomstolen i Strasbourg. Ja, så vill säga. Ja, varför inte? Kanske det. Ja, för om man ser det allvarligt talat så tror jag nog att det kommer bli mycket. Det kommer bli ensamhet för många som finns, som var i sina hem och som inte kan ta sig ut. Så tack Inger Ekberg för en liten pratstund. Du skyndar vidare till nya sammanträde. En september av 1986. Tack. Tack. I den underbara septembersolen här på Tranås torg. Det är evigt sluttande. Sluttar fortfarande. Jag sitter tillsammans med näringslivssekreterare. Vad heter du? Jörgen Lind. Så ofta ser man inte din bild i tidningen. Alla känner dig inte och än mindre vet han vad en näringslivssekreterare gör. Vad gör han? Han försöker att vara en droppe olja i ett maskineri. Och en droppe olja ska inte synas allt för mycket, tycker jag. Emellan vilka kugghjul arbetar du då, så att säga? Jag kan säga att det viktigaste som jag ser just nu är att vi försöker att få samarbetet mellan Tranåsföretagen att fungera så bra som möjligt. Det är ju redan fint, kan man säga, inom möbelindustrin. Och nu har vi bildat något som vi kallar Tranåsgruppen, som är ett samarbete mellan näringslivsföreningen och kommunen, just där vi ska jobba med samarbete. Omfattar det alla olika, både möbel och trä och vad heter det, och skinn och päls och allting, eller är det en speciell grupp? Ja, det är samtliga, kan man säga, men de vi börjar med och jobbar med mest intensivt, det är de tillverkande företagen, och framförallt när det gäller ny teknik och kvalitetsstyrning och liknande. Vad är ditt mål? Vad är din huvudsakliga uppgift? Att skapa mer arbetstillfällen eller få ett bättre samarbete för att mellan industrierna emellan, eller vad är? Syftet för mitt jobb är att vi ska ha så lönsamma företag som möjligt, så att vi har trygga jobb för de anställda. Och sen tycker jag det var fint uttryckt av, jag vet inte om det var Mats Olof Hellberg eller om det var Claes Klingberg i Tranåsgruppen, är så att vårt mål är att det inte ska finnas några tomma lägenheter i stan. En ganska fin idé, tycker jag. Vad skulle du vilja önska dig till Tranås? Jag menar inte
speciellt något storföretag eller statlig myndighet, men någonting som är gripbart, något realiserbart. Jag tror vi ska leta så mycket människor som möjligt som har ett yrkeskunnande och som skulle kunna göra lite mer av det. Alltså stimulera småföretagande. Sen håller jag med dem som tycker att man ska vara väldigt på alerten för att få hit lite fler offentliga jobb, inte från kommunen utan från staten.